Ja, det var det jo. Nei, kom. Jag tar det som en utmaning så det blir kreativ och oskärpa. Ja, det är ett sätt att fotografera det också. Mm. Nej, det är för fegis där. Med vinkelsökare. Nej. Amatörer. Det är amatörer med vinkelsökare. Här ska man ner i backen. Annars är det inte lönt att ut och fotografera. Känna skogens mylla. Ja, det är bara att krypa ner. Annars är det, ska man inte bara vara himma. Här är din vatten. Du har ju, du har det mellan 3 och, eller 0,3, alltså mellan 30 cm och en halv meter. Ja. Där mellan. Där har du full makro. Han hade precis snoken på kameran, men han är alltså tung. Ta bort, ta bort. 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 Ja, det var ett gäng med på jobbet som skulle gå. Ja, det var bara runda och så gick vi då på en år till en rymd till stan. Och så hamnade vi på en segelbåt där. Ja, det var hemma på en gång.